Hei! Ursäkta, går den här bussen till centrum? Ja. Till centrum. Vart ska du? Hur så? Till centrum, förstås. Hej, Andrej! Nej, men Torsten! Hej, står du här? Vad roligt att se dig! Hej, Gudrun! Det var länge sedan. Ja. Ska du också med buss? Nej, jag ska hem. Var ska du? Jag ska till tandläkaren. Jag har fått så ont i en tand. Usch då. Och Andrej, tack för senast. Andrej är min nya granne. Han hjälpte mig häromdagen när jag hade låst mig ute. Och du ska också med bussen? Hej Gudrun. Vad roligt att se dig. Ja. Ja, men där kommer bussen. Hej då. Vi ses. Nej, men hej Andrej. Men Torsten, hej! Står du här? Vad roligt att se dig! Hej, San Gudrun. Det var länge sedan. Ja. Vad roligt att se dig. Hej, Gudrun. Det var länge sedan. Vad roligt att se dig. Ja. Nej, men här kommer ju bussen. Så, hej då! Hej då! Hej Torsten. Hej. Vad roligt att se dig. Hej då. Vi ses. Hej igen. Redan tillbaka. Hej. Jag står här och väntar på Mona. Min dotter, du vet. Ja, jag vet. Din dotter. Du, Gudrun. Ja. Får jag fråga dig en sak? Hur gör man i Sverige? Ja, hur gör man i Sverige? Det är olika det. Vad menar du? Så här. Jag gör fel. Eller jag säger fel. Jag vet inte. Mannen vid bussen. Torsten. Torsten. Han väntar på bussen. Jag väntar på bussen. Men han vill inte prata med mig. Tror jag. Tror du? Varför det? Jag vet inte. Jag vill fråga dig om det. Ja, men varför tror du det? Vad sa han? Vi pratar lite. Jag frågar. Går den här bussen till centrum? Han säger, ja. Jag säger, vart ska du? Då säger han, hur så? Och nu vill han inte prata med mig. Han är arg. Så kommer du.
Du frågar, vart ska du? Då är han inte arg. Då säger han, jag ska till tandläkaren. Varför blev han arg på mig? Vad sa jag fel? Men jag tror inte att han blev arg. Inte arg, men... Hur ska jag förklara? Ja, du känner inte Torsten. Och han känner inte dig. Han vet inte vem du är. Han har aldrig sett dig förr. Och så kommer du och frågar, vart ska du? Svenskar gör inte så. Men du frågade. Ja, men jag känner Torsten. Och då kan man fråga. Men det gör inget, Andrej. Så fel var det inte. Det finns svenskar som vill prata. Hej! Hej! Ja, det här är Mona, min dotter. Och det här är Andrej som jag har berättat om. Hej, Mona. Hej. Du måste pumpa din cykel, mamma. Jaha. Har du någon cykel, Andrej? Någon cykel? En cykel? Nej, jag har ingen cykel. Vi ska cykla iväg nu. Oj, Sansa. Men vill du komma hem till mig någon kväll? Vill du komma hem och äta hos mig? Som tack för hjälpen sist. Har du lust? Ja, tack. Gärna. På onsdag? Då kommer Mona och Thomas, hennes pojke också. Kan du på onsdag? Vid 7? Klockan 7. Det blir bra. Hej då. Hej då. Hej. Hej. Ja, det här är Mona, min dotter. Och det här är Andrej som jag har berättat om. Hej, Mona. Hej. Det här är Mona, min dotter. Det här är Andrej. Hej, Mona. Hej. Oj, Sansa. Men vill du komma hem till mig någon kväll? Vill du komma hem och äta hos mig? Som tack för hjälpen sist. Har du lust? Ja, tack. Gärna. På onsdag? Då kommer Mona och Thomas, hennes pojke också. Kan du på onsdag? Vid 7? Klockan 7. Det blir bra. Vill du komma hem och äta hos mig? Ja, tack. Gärna. På onsdag? Kan du på onsdag? Ska du inte fråga, vart ska ni? Vart ska ni? Ut i skogen och leta svamp. Svamp? Vad är svamp? Det är något man kan äta. Du vet när du får se det. På onsdag, då bjuder jag på omelett med svamp.